Ja, då är vi hemma hos, på sätt och vis. Simon Gustafsson, uppvuxen på, vad det nu heter, det heter Glottraskog Arena. Ja, just det. Det har bytt namn några gånger. Det ligger i Sannaher. Sannaher, det stämmer. Alla säger folk Sannaher. Ja, det gör man då. Man säger nog så. Ja, det är, man åker inte till Sannaher. Precis. Ja, och så. Eller Hia. Hia säger man ju, så är det ju. Förkortning på det är det ju så. Mm. Så att det här har du varit några gånger? Ja, det var jag. Jag vet inte hur många gånger. Några åtskilliga timmar har spenderats här ute. Ja, pappa kör. Du kör ihop med pappa till och med. Mm, ja. Vi körde väl 2 eller 3 säsonger. Okej. Ja, just det. Så att, hur började allt då? Började väl här uppe på vallen i en barnvagn när jag var 2 dagar gammal. Okej, du var med från början? Ja, då var jag på speedway för första gången. Inget som jag kommer ihåg såklart, men där började det. Och sen så har man väl fick min första lilla minikross när jag var 2. Då svetsade farfar på stödhjul på den. Som jag körde med tills jag var 2,5. Sen plockade vi av stödhjulen och sen började jag köra borta på knattebanan med den. Den har alltid funnits där också. Mm. Ja, eller jag alltid vet jag inte. Det beror väl på oss. Alltid så länge jag har funnits. Det har aldrig varit någon på inneplan här utan det. Nej. Det var en egen bana. Så där åkte man ju tills soppan tog slut och man välte, för man nådde inte ner på den där. Du, den historien har du hört. Ja, det har det. Det var, jag försökte stoppa det och du vek undan. Ja, fortsatte bara köra. Ja, och sen så gick han och satte sig lugnt och väntade på att soppan tar vi slut snart. Ja. Och det gjorde det. Jag nådde inte ner. Så började det. Och sen så, sen har vi bara fortsatt. Alltså, det har varit självklart hela tiden för dig att köra motorcykel. Det var liksom inte kom in i de här unga åren. Det var inte så att det skulle spelas fotboll eller hockey. Eller, ja, men det gjorde det också. Jag spelade hade väldigt kort och inte jättebra hockeykarriär kanske. Men jag spelade både fotboll och innebandy och så när jag var liten. Och var det så att det krockade med fotbollen och speedwayen så tvingade farsan mig att spela halva fotbollsmatchen och sen så fick jag åka och köra speedway efteråt då. Okay. Så han ville liksom inte pusha mig in till speedway utan han ville att det skulle vara mitt val. Det var ganska bra gjort. Ja, det var jättebra gjort. Ja, det är ju möjligheten att välja själv. Precis. Så att jag har ju aldrig blivit pushad in i sporten på något sätt utan det har hela tiden varit ett eget val. Såg man någonstans att Henka skulle bli kock då? Nej, jag är faktiskt inte. Jag vet inte hur man skulle se det, men nej. Det var väl lite oväntat kanske. Ja. Kock är han ju förvisso inte heller, utan det är brorsan och hans fru som lagar maten, tack och lov, utan han står mest i baren, eller så. Han är ju kypare. Okay. Det trivs han kanske bäst. Ja, precis. Ja. Ja. Jo, men det hade man väl kunnat anat att han skulle stå i baren. Ja. Alltså, vi har ju hört många historier om hur det började för folk, men för dig var det hela tiden från dag 1, egentligen sedan föddes, att det skulle bli den här världen. Ja, på sätt och vis har det ju varit så. Man har ju kuskat runt med farsan. Han körde i bussen i hela Europa. Liksom. Ja. Så att man är, när man, det var så naturligt för mig att fortsätta på det spåret på något sätt. Sen så var det var fruktansvärt kul också när man var yngre och juniortiden och allt det här. Och då brann man ju för det. Då fanns det ju bara en sak och det var ju speedway. Så ja. Men du tyckte det var kul i alla fall, som du körde till soppan till slut. Då tyckte man det var fruktansvärt kul. Det var ju kul fram tills att jag slutade. Det var ju därför jag slutade med speedwayen också. Du tyckte inte det var kul? Nej, men jag kom till tävlingarna och kände att jag var liksom inte, jag var inte sugen på att köra. Utan, men det fanns ingen motivation. Jag fick försöka och tagga igång mig själv och försöka motivera mig själv inför varje tävling. Sista året jag körde och då kände jag till slut att, alltså ska man sitta och ta de här riskerna som sporten faktiskt medför, så ska man tycka att det är kul också. Det är ingenting man bara ska. Så är det väl med allt som är ens intresse, så är det inte roligt längre. Jag menar, okej, till jobbet måste du gå för att du ska tjäna pengar, men det här var ett intresse. Och ska man hålla på med, måste man tycka det är kul, annars blir det tråkigt. Jätteviktigt, och då går det inget bra heller. Nej, klart att inte. Det är svårt att leverera om man inte tycker det är kul. Mm. Hur gammal var du när du slutade då? 24, tror jag. Det är så tidigt, men då är frågan, du föddes inne, tror du det kan ha varit påverkat det att du slutade så tidigt för att du hade hållit på så länge? Lite kanske, möjligtvis när man var
17-18 och fick kontrakt i England, så var inte det något nytt att åka över till England, för där har jag varit med farsan många, många gånger. Ja, när man åkte till Polen så var inte det heller något nytt. Kanske, men å andra sidan så åkningen i sig var ju densamma som för vilken annan förare som helst. Så att, nej, det tror jag inte skulle ha påverkat på det sättet. Resultaten, när du slutar, alltså, vi ska gå in på din förare så småningom här, men det, jag vet, tror du att om du hade gått bättre vad du gjorde, tror du att det kunde påverkat att du hade tyckt det var roligare då? Kanske. Det är väl klart att hade man haft en raketkarriär och slagit sig in i GP-serien väldigt, väldigt tidigt och sådär, då hade man väl kanske tyckt att det var roligare också. Jag vet inte, det är svårt att säga, men jag tror ju dock att det är en kombination. Kanske att det började kännas lite trögt, att jag inte tyckte att det var det absolut bästa som fanns i världen de sista åren jag körde. Nej, och då kommer inte resultaten heller egentligen? Nej, det gör ju inte det. Då börjar man. Nej, det är ja, visst. Visst. Ja. Kör vi din förarkarriär, Simon? Mm. Den blev inte jättelång. Nej, men jävlar vad bra. Ja, men alltså, när du fick börja tävla, jag menar, du körde ju när den där lilla PV50, en tävla kom upp över 9-10 år när du fick börja köra den. Ja, 10 tror jag vi var, när vi fick dispens då. Jaha, okej. Fick du tävla då också? Eller? Det var det. Mm. Var det guldjämn först då? Fanns det inte då, utan det var ju bara speedway skola eller att man var ute och träna liksom. Och sen så ansökte vi om dispens, jag, Ludvig Lindgren och Patrik Fredell. Okay. Så att vi tre körde upp här för Torbjörn Harrison, tror jag det var, som höll i det på den tiden. Okay. Så fick vi våra licenser och sen så började vi tävla då. Varför ska man, jag vet inte om ni köpte, vad kollar man på då? Är det så att du kan hantera cykeln? Ja, det är väl främst att man kan hantera den. Okay. Så att man, så man inte är en fara på banan för andra. Ja, just det. Men det är väl rätt bra om man gör så, det tror jag fortfarande man håller på med, va? När man tar sin guldhjälmslicens. Ja, du måste ju köra upp. Ja. Så det är som ett litet körkort man tar med. Ja, det kan man säga. Ja. Kan man säga. Ja. Och då körde du på, men det var 85 var det på den tiden? Ja, 80 kubik var det. 80 var det. Så var det 85 lite senare. Just det. Ja. Har du någon större framgång på 80 eller? Ja. Då blev du inte svensk mästare? Två RM-guld. Ja, nej, det är väl bra. Det är väl bra. Jag minns ju ett JSM-guld med i mål. Ja. Var det flera? Nej, det var bara ett. Sen vart jag väl 4-3 gånger tror jag, eller något där uteslutande i finalen. Tvåa någon gång i... Jag hade en... Du blev lurad på ett par stycken så att du vann grundtävlingar. Ja, det gjorde jag. Tror jag vann 4 grundtävlingar. Men sen så vart det lite struliga till det för mig själv många gånger i finalen. Någon gång, jag tror det var i 2008 i Avesta. Så tror jag vet inte om jag hade vunnit grundtävlingen, men ledde finalen och sen så tog jag ut segern lite för tidigt och lyfte näven. Så kom ju Rickie Kling och åkte om. Ja, just det. Fan vad sjukt. Den var ju jag pratade med Ricky här för några veckor sedan och vi skrattade gott. Ja, förbannat roligt. Så att, du var inte alls med på att han kom där? Nej, då hade jag nog inte firat och tagit ut det så som jag gjorde. Var någonstans tog de här RM-gulden då? Mållilla och Hagfors. När jag var 13 och 14 tror jag. Hagfors 2003. Då var det. Mm. Ja. Så då hade inte ni både Ricke och Rasta hår då? Jo. Hade jävla Rasta hår. Eller vad heter de? Ja. Dreadlocks. Då har du vunnit både RM-guld och JSM-guld i Målilla. Ja, det stämmer faktiskt. Då Målilla favoritbanan.
Ja, det är på olika banor förvisso, men ja. Favoritarena får man väl säga. Ja, så får det vara. Ja, just det. Ja, nej, men den är, det är en fin anläggning, helt klart. Så du körde ju lite på den med Dackevästen också faktiskt. Mm. Ja, det är en säsong. Mm. Två RM-guld och två JSM-guld. Nej, ett. Ett JSM-guld var det sista var det, men en jävla massa pallplatser var det. Ja. Fjärdeplats. Jag tror bara två, tre pallplatser. Du gillar, jämförs med pappa, jag vet inte det roligaste, vann han fyra JSM på raken? Ja, det gjorde han. Ja. Det var ju bra gjort. Ja. det kunde du ju också gjort. Idag, ja, det hade jag kunnat gjort om jag inte hade klantat till det. Men, var du nervös eller? Nej, det var väl mer alltså, tillfälligheter också någon gång. Här så missade jag väl starten och sen så låg trea och tampades med Ricky och så körde jag i kull. Och, ja, någon gång så vet jag inte, körde jag i kull, jag vet inte om det var Sundström eller någon efter något varv. Och så. Det var lite så här små klant misstag. Men det är det som händer i ett finalhit också, då gäller det att få ihop det. Har du en galen vinnarskalle eller var det mer bara att det var roligt kött igång? Ja, men det är nog en kombo faktiskt. Jag hatar ju att hålla på med saker som jag inte kan vara bäst i. Ja, alltså, ja, bäst, men som man inte kan tävla i åtminstone, så att man kan förbättra sig hela tiden och ha tydliga mål att jobba emot. Sånt tycker inte jag om. Det är samma när jag spelar, om jag spelar fotboll nu i division 5 eller innebandy i division 2, det är samma där, då växer hona ut. Och det är liksom, jag spelar fortfarande innebandy, vet du? Ja. Så det folk som man möter där, jag är ju hatad liksom på planen. Okej, faller han inne. Ja, men de vissa tar det ju inte seriöst, bara för division 2, men det finns inte för mig. Och lite därför jag slutar med speedwayen också. Mm. Jag kände att jag kan inte ge allting, för jag tycker inte att det är skitkul. Jag tar det inte seriöst. Då. Vi hade en, vi pratade emellan här, så att vara Henke Gustafsson, jag menar, en av Sveriges största talanger genom tiden. Han visste, okej, han blev inte världsmästare, men var inte långt ifrån någon period som levde och har ju, som vi sa, pratat massa JSM-guld. Hur har det varit att vara hans son när man tävlat? Nej, men det har ju bara funnits fördelar där. Det har egentligen. Alltså, för många gånger kan söner få att det förväntar sig så jävla mycket. Jo, men det gör det ju. Det var ju när jag var liten, kommer jag ihåg, när jag började på 80 kubik och folk frågade om jag skulle bli lika bra som farsan. Då mådde man ju dåligt varje gång de sa det och fick liksom så här, man var vit i ansiktet nästan och kände att man hade en stor press på sig. Men det där lärde man sig till slut, att det här kommer folk fortsätta säga, hur det än går och hur jag än beter mig och agerar, så kommer folk fortsätta säga det här. Så att man lärde sig att bara ta in här ut på andra sidan. Det är ju baksidan alltihop, men fördelen var fler, tycker du? Ja, men det var ju som när jag började på 500, då hade han ju, jag menar, han körde elitserien fortfarande då och hade ju cyklar som var betydligt mycket bättre än alla andra som körde division 1 till exempel. Så att man fick ju börja med bra material på en gång då. Så det var något år ni körde i samma lag ju. Så. Vi kör, jag vet inte om det kan ha varit 2007 och 2008 eller något sånt där. Kommer du ihåg första gången du mötte pappa? Eller var det mot varandra då första gången? Ja, vi möttes. Ja, men då tror jag vet inte riktigt om det var 2009 när han körde. Jag vet inte om det var i Rospiggarna. Okay. Då möttes vi här. Ja. Ja, vad var känslan? Ja, men det var ju spännande. Och viktigt, det var viktigt att vinna? Ja, det var ju såklart viktigt att vinna. Ja. Gjorde du det? Ja, det är klart. Okay. Men nej, det var tufft. Det var ett tufft hit. Mycket tight körning. Så det var ju prestige såklart. Men tror du pappa lät dig vinna? Nej, ja, han säger ju det. Frågar honom så säger han ju det. Ja. Det finns inte på kartan. Nej, han har ju någon konstig tes om att han har vunnit tre gånger och jag har vunnit två gånger eller något sånt där. Men jag tror jag får bara ihop det till att jag har mött två, tre gånger, så jag vet inte. Okej. Okay, ja. Hans värde eller så. Ja, jag vet inte vad han räknar in där, men. Okej. Ja. Är du nöjd med din karriär i alla fall? Som ja, jag är jättenöjd att jag körde speedway. Sen det var ju såklart, jag hade ju mål att bli världsmästare, det vart jag inte. Så det var ju ett misslyckande hela karriären på det sättet. Nej, å andra sidan så har jag fått lära mig otroligt mycket av att åka i England och Polen och ta hand om sig själv på ett sätt som kanske inte andra 17-18-åringar får göra. Är det något värdefullt den här tiden i England? Jättenyttigt, verkligen.